Ja, vi får hälsa välkommen till Villas webbstudio. Det har gått några dagar sedan sista semifinalen. Mattias Nilsson, hur är känslan just nu? Det börjar väl att släppa lite nu. Det har varit några riktigt tunga och jobbiga dagar, men nu börjar man med att känna att livet kommer tillbaka lite igen. Har du någon förklaring nu hur det kunde sluta så här? Nej, ingen direkt så man kan sätta fingret på. Det är klart att det var några tuffa matcher. De vi förlorade tog oerhört hårt på oss. Det var ju straffar och sadden som avgjorde de matcherna. Det tog nog mer än vad vi ville erkänna just då i alla fall. Jag tyckte det kändes lite som att vi inte hade riktigt rätt krut i kroppen den sista när det skulle avgöras. Är det någon situation eller någon matchdel som du under den här fem matchserien som du ser som direkt avgörande? Jag tror den första matchen var väl den viktigaste egentligen. Hade vi vunnit där straffläggningen och likadant under ordinarie tid så är jag helt övertygad om att det hade blivit en helt annan utgång på den här semifinalserien. Då var vi väldigt nära och vi tog inte riktigt den chansen vi fick där. Tyvärr, då tror jag att vi hade spelat match på söndag. Men nu ska vi inte bara se nattsvart. Det har varit en väldigt bra säsong totalt sett. Jo, men det har det varit. Vi åker ut mot ett jättebra Sandviken som har gjort det jättebra i semifinalen. De har ett jättebra lag. Alla vill framhäva oss som de största favoriterna. Och det är klart att vi såg oss själva som favoriter och tyckte själva att vi hade ett bra lag. Men man ska inte glömma att Sandviken har en spelartrupp som har varit med i finaler ett par år tidigare. Och de har landslagsspelare på fler positioner än vad vi har. Så det är inget dåligt lag vi förlorar emot. Så det är klart att lite positivt finns det att ta med sig också. Vad är det mest positiva sett på hela säsongen? Vi har varit starka. Vi har liksom vunnit många matcher här hemma där det har stått och vägt. Och vi har tagit tag i det. Och även borta. Då, vi hade en period när vi inte spelade bra och förlorade många matcher borta. Men ser man till hela säsongen så var vi inte så tokiga på bortaplan heller. Och tycker att även om många säger att vi inte presterar när det har gällt så har vi ändå lyckats att knyta ihop där vi tog en andra plats och vi vann den här kvartsfinalen väldigt komfortabelt, så jag tycker att vi har vunnit många matcher som har hjälpt mycket för oss också. Och det har varit många härliga publikfester där i Sparbanken Lidköping Arena. Ja, det har det varit. Det har nog förgyllt tillvaron för många. Sen hade vi givetvis hoppats och trott att vi skulle kunna ge dem den glädjen och få uppleva en nästan final med oss här på söndag också. Nu klarar vi inte av det. Och det är klart att det finns grejer man kunde ha gjort annorlunda och det kanske hade kunnat bli ett annat resultat. Men nu är vi inte där och då får man försöka och hitta lite ljuspunkter i det ändå. Och Friends Arena finns ju kvar nästa år också. Ja, det gör det. Och det är ju Villa också. Och publiken förhoppningsvis också finns med. Så det finns väl alla förutsättningar vi ska kunna få till en bandyfest där vad det lider, även om det inte blir nu på söndag då. Vi satsar på det. Ja, det tycker jag.